Start om 5 minuter. 5 minuter till start. Ett, två, kör! Galoppen bit ner, Nio Classic Joy, galopp 2 Karelia. Då galopperar även ett Bellatrix Club. 3 Cavana till ledningen, följs av 8 North Dakota, 3, 4 Orlandina. Tredje på innen 6 Kala Major DB. Fjärde innen 5 Starla Day. 4 Orlandina. Först i andra spår där bakom 7 Miss Mandy. 10 Cordelia IS. Upp till 500 meter med 3 Cavana främst. 500 kilometer tiden. 1.22. I ryggen 8 North Dakota. Tredje 6 Kala Major DB. Fjärde 5 Starla Day. På innerspår nu 4 Orlandina. Utvändigt 7 Miss Mandy. 10 Cordelia IS. Längst bak 9 Classic Joy. 1 Bellatrix Club. Dagens tredje med dryga 1200 meter till mål. 3 Cavana före 8 North Dakota. Upp till varvning kilometertiden 20,5. Ledande 3 Cavana. Hon ber sig ut på slutrundan. 8 North Dakota ut i andra spår. Med i ryggen då 7 Miss Mandy. Fram invändigt 6 Kala Major DB. 8 North Dakota lägger press på ledande 3 Cavana. 8 North Dakota tar över. Lämnar 3 Cavana en bit bakom. Utvändigt 7 Miss Mandy. 10 Cordelia IS. 10 Cordelia IS via tredje med i ryggen 1 Bellatrix Club. Första 5 på slutrundan. 13,5. 8 North Dakota utvändigt. 10 Cordelia IS. Tredje 3 Cavana. Bit ner i andra spår nu. 6 Kala Major DB. Där finns ett Bellatrix Club i tredje. Hon har dock en bit fram till ledande 8 North Dakota som leder här vid upploppets början. 8 North Dakota. 10 Cordelia IS försöker. 8 North Dakota upp utvändigt. 10 Cordelia IS som har ett grepp kopplat. Cordelia IS! Mm.
nummer 10 Cordelia IS och Jenny A. Björk. 2 nummer 8 North Dakota och 3 nummer 3 Cavana. Ordningsföljden 10, 8 och 3. Cordelia IS är uppfödd av Regvidur Eivindsson och Jenny Mandahl ägs av Regvidur Eivindsson och firma JH Bärbygård. Regvidur Eivindsson tränar. Jenny A. Björk körde till segern. Segertiden 15.07. And I always knew I couldn't stay. So I had a dream that I'd just fly away. Away, away. I've been on my own for a minute. Is it only me out there? Searching for the place to begin it. Is it me? Is it you? Is it fear? Standing on the line I was given. People stare and ask me why I'm here. Seems to think that I fit in, but I don't wanna be like them. No, 'cause I don't wanna be like them. Vinnarord